Nervkrig heter ett troll som sedan ett år och mer malas fram ideligen. Till det är nästan blivit opassande att inte känna sig som ett förtrollat offer. Det lönar sig inte att tala om dem som ger nervkrigets påfrestningar skulden för sin retlighet eller slapphet. Eller andra neurostatiska symptom som gör dem otrevliga eller odugliga. Det är folk som alltid skulle finna något att skylla ifrån sig på. Också om du inte fått ett världskrig med livsfara för den egna nationen som present. På dagen för 80 år sedan i Dagens Nyheter. Det är alltså den 12 augusti 2020 idag. Och nu minsann, nu är det dags för onsdagsmys. Ja, det rör på sig mer än någonsin i historien. Och ja, ingen kan missa att utvecklingen är mer dramatisk än tidigare. Det sprängs och det försöks med färgglada revolutioner i parti och minut runt om i världen. Och ekonomin är, som de flesta som följer den här kanalen vet, skuldmättad och all teater som vi ser spelas ut framför oss från den djupa statens sida går alltså ut på att dölja det faktum att den skuldmättnad som råder gör att ekonomin kommer att haverera. Helt säkert. Vi har kört det här i eviga gånger och vi kan konstatera att det blir bara sant det vi har sagt hela tiden. Det blir verklighet och så kommer det fortsätta. Det som är beklagligt är att vi kan läsa historiska händelser från 80 år tillbaka i tiden och konstatera att det har gått en del i cirklar liksom. Och det har inte blivit så mycket bättre. Och att till givna förutsättningar upprepa ett beteende med förväntningen om annat utfall. Ja, det är svenskhet i sin prydo. Och det här sitter då så att säga integrerat i ett globalt system. Den djupa staten är global och verkar med sitt enskilda syfte på bekostnad av länder. Och därför måste länder slå sig samman för att komma till rätta med den här problematiken, för att värna om sina egna länders respektive integritet. Det är sådana här överstatliga projekt som EU, NATO och så vidare som gör att det här har kunnat fortgå. Det är slut med det, och en av de stora anledningarna naturligtvis är att säga med 100% säkerhet att EU och NATO, de har gjort sitt. Och att Israel som sagt har ett verktyg för, eller en geopolitisk konfliktmotor i Mellanöstern. Det var alltså inte så att Cecil Rhodes inte begrep vad han höll på med. Ja, och det här har fått konsekvenser då naturligtvis, att det här har fått pågå så här länge. Det har etablerats djupa institutionaliserade funktioner då som är genomkorrumperade och felaktiga från början i förhållande till vad folk uppfattar att de har som syfte. Och det här kommer att rikta upp sig. Ett av de här sätten eller en av metoderna som nu kommer fram, det är amerikansk lagstiftning som kommer tvinga utländska bolag på Nasdaq att följa samma redovisningsprinciper som amerikanska bolag. Det innebär att den här bulvanverksamheten som bedrivs i många fall, den kommer att upphöra. Och då ska vi säga först som sist här, när man nu i medierna talar om att det är kinesiska bolag man vill åt, så ska man ha klart för sig då att den djupa staten finns alltså i Kina, för de som fortfarande inte har fattat att den djupa staten finns i Kina, Ryssland, Turkiet och USA. Och i Sverige finns det bara så, det finns knappt någonting annat. Vi har i alla fall inte sett en uppsjö av politiker och tjänstemän i statsförvaltningen som har ställts upp för att motverka det här. Juristkåren tror jag är det bästa exemplet på när det har gällt kritiken av det svenska rättssystemet. Och på tal om det svenska rättssystemet så är det naturligtvis så att Stockholmsbyråkratin har satt sin prägel här, rakt av. Och det här rättssystemet är gjort för att upprätthålla det här systemet. Och det finns till och med sådana här avarter, eller logiska avarter ska vi kalla det för, inom den här alternativrörelsen eller alternativsidan och alternativa medier och så vidare,
som hyllar Axel Oxenstierna, och det måste man ändå säga är en tankevurpa av bibliska proportioner. Alltså, Axel Oxenstierna och Herr De Geer är för det första slavhandelns fäder här i Sverige. Det är ju liksom ingenting man kan sitta och tycka. Det är något vi ska vara stolta över. Och den institutionaliserade korruptionen som man pratar om i internationella korruptionssammanhang, det är alltså Stockholmsbyråkratin. Det är liksom ingenting att beundra det där. Det är urdåligt. Det har aldrig varit till för befolkningens bästa. Axel Oxenstierna, han sa förtjänstfullt att i Norrland havar vi ett Indien om vi förstår att rätt utnyttja det. Det här tror jag vi har sagt många gånger nu. Men det går inte in överallt, och jag vet inte vad det kan bero på. Det kan bero på att det finns en bild av lite egennytta med i, så att säga, perspektivet. Och man tycker sig kunna tjäna själv på att hålla på som man gör. Men det är ingenting som är bra för samhället. Det är alldeles, alldeles, alldeles säkert. Så är det. Och då tar vi naturligtvis en höft på Hiroshima-frågan som den 8:e då var på dagen för det här, eller om det var 6:e var det. Nagasaki kom senare. Och hur som helst, den här Hiroshima-frågan börjar ju läcka upp nu, komma upp till ytan, att det där är ju någon, så att säga, anledning till att det här kommer upp. Så inte bara det är tiden, att jag som sitter och reciterar gamla klipp från tidningar och sådär. Det är faktiskt så att den här med atombomben är en ganska bärande punkt i det här sammanhanget. Det är så att utan några medier som hade gjort den opinionsbildning som gjordes, så hade det aldrig kunnat bli något kallt krig. Och om man läser gamla tidningsklipp då från tiden för det här, nu ska jag inte tråka ut med det, men så är det rätt så uppenbart att det här är någonting annat än vad som har förespeglats. De här vittnesmålen, och inte minst de som har deltagit i de här flygningarna, är ju så att säga, ja, inte helt logiskt konsistenta då, kan vi väl säga, om jag uttrycker oss lite snällt då i den meningen. Och ja, vi får väl ändå då någonstans att förstå att med den djupa strukturella förankring som den djupa staten verkar, så går det alltså inte att gå rakt på mål och säga den och den och den och den och den är dum och nu sätter vi dem i fängelse och sen är allt bra. Det går inte, utan det är alltså en otrolig saneringsinsats som krävs, och den kommer att ta lång tid också, och man måste börja på de strategiska kärnpunkter som kan ge bäst utfall på sikt, alltså över tid framgent. Och vi kan se att när Irans utrikesminister säger att det är ingen skillnad då på John Bolton, Brian Hook och Elliot Abrams, då är det ju naturligtvis så att det är ju inte så att Donald Trump inte känner till då att det finns inblandning i Iran-Contras-affären i det här gänget. Det är klart han vet det när han tillsatte en sån. Ja, men han gör det ändå. Och det finns naturligtvis en tanke bakom det. Och om den tanken är att, så att säga, göra livet lättare för den djupa staten, eller att kanske till och med försvåra för den djupa staten, det får ju en var bedöma efter förmåga, naturligtvis. Men vi kan vara rätt så säkra på att det är i alla fall ingenting som låter den djupa statens tillstånd, så att säga, vara oförändrad. Det kan vi vara helt säkra på. Och vi kan dessutom lägga till, utan att vara sarkastisk, att nej, det är för att förstöra för den djupa staten. Alldeles säkert. Men det kommer vi tillbaka till, och det finns en hel del snygga utspel som har gjorts över tid som folk kanske inte riktigt har klart för. Så jag tänkte att vi skulle förklara det idag då. Och ja, som vanligt vill jag tacka för det benägna bistånd som ni ger, och de här rekorden på senaste klippen är fantastiska. Vi är jättetacksamma för att ni stöder på Swish och Patreon. Fortsätt med det. Det gör mycket för den verksamhet vi bedriver. Och prenumerera på YouTube-kanalen och be era vänner att göra detsamma. Följ karlnorberg.se också. Och
det är väl klart att nu börjar då så krypa upp ordentligt då. Och när då sådana här som Mattias Våg och sådär hör av sig och börjar då liksom försöka, vad ska vi säga, lätt urskuldande då att det är inget allvarligt hit och dit och så vidare. Så får man nästan intrycket av att, det är inte någon allmän trevlighetschattande som han hör av sig då i de här sammanhangen. Och och inte är det förbjudet på kaffe heller då. Ja, och steget från Open Society Global till Investor, det är ju liksom inte sådär skitlångt då, om vi säger det som så. Och genom Fanny Saxo, Daniel Saxo det här. Och att George Soros sponsrar Expo, det är inte heller liksom, det är ingen stor hemlighet att Mattias Våg satt i researchgruppen på Expo där med Robert Aschberg och så vidare. Det där är ju, det är ganska common facts idag, helt enkelt. Så det behöver vi väl inte fördjupa oss sådär jättemycket. Det small som sagt i Libanon, och det där visar sig naturligtvis ha en hel del ytterligare facetter i stenen då. Och Turkiet hör naturligtvis blixtsnabbt av sig och säger att de kan bygga upp den här hamnen igen. Det är klart att den här hamnen är väldigt viktig för Libanon då, och Libanon är ju i princip närmast omåttligt korrumperat, och det har ju naturligtvis blivit så med ett visst uppsåt från den djupa staten, och familjen Hariri och de här, det har ju varit så att säga djupa statens ombud i området i under lång tid, helt enkelt. Så det är väl inte så smickrande för kronprinsessan att åka ner och träffa Hariri så här alldeles efter han har kommit tillbaka från att ha suttit och pratat länge med MBS, eller Mohammed bin Salman i Saudiarabien då. Det kanske är lite, ser lite sådär ut skulle man kunna säga, helt enkelt. Och man kan väl säga så här att motviljan mot att flytta det här ammoniumnitratet då som var i hamnen, det skulle ju teoretiskt i alla fall kunna vara så, eller hypotetiskt så kunna sägas vara så här att det här var armerat sedan länge och försedd med försåt då. Alltså, det vill säga, börjar du pilla på sladdarna där så händer det grejer. Och det kan ju vara för att dölja någonting också. De här bunkrarna som vi nu visar sig finnas under där har ju naturligtvis ett innehåll, eller haft innehåll till och från i vart fall. Och det är ju frågan om vad det är för innehåll då. Och vad ska man säga? Det kommer att visa sig, den här utredningen som vi sa från den 20:e där, det innebar alltså att då president Michael Aoun fick reda på den här förekomsten av den här laddningen vid det tillfället, så det 2 veckor senare smäller då. Och det kan ju vara både det ena och det andra det här. Det finns en rad olika hypoteser. Men det kommer att visa sig med tiden, och man kommer naturligtvis att släppa det här i precis lagom doser vid rätt tidpunkter, för att på så sätt nå största möjliga opinionsbildningsmässiga effekter, eller önskade opinionsbildningsmässiga effekter. Och precis som vi har sagt, har man opinionen med sig, då kan man göra allt. Har man inte opinionen med sig, då kan man inte göra ett skit, helt enkelt. Så antingen det ska upplysas om verkligheten, eller om det ska luras, så är det till att få opinionen med sig. Och vi vet ju då, när det gäller det här typsnittet med atomvapen och så vidare, svensk inblandning är ju naturligtvis inte ett dugg blygsam. Och tar man då gammal press då i de här sammanhangen, så de delarna som det skrevs om då på den tiden, de har alltså ingenting med det som beskrivs idag att göra. Det har helt enkelt trillat bort på vägen, skulle man kunna säga. Och anledningen till det förstår var och en naturligtvis. Det fanns en anledning, och det var att det här skulle helt enkelt inte se ut som det egentligen gör, eller gjorde. Och man kan säga så här att de som är, så att säga, gått i skolan på 70-80-talet då, de kommer ju ihåg det här begreppet terrorbalansen då, till exempel. Och det är ju sånt som terror i skräck då. Eller sätta skräck i. Och den här terrorbalansen, det var ju någonting som skulle finnas mellan
Atlantpakten eller NATO då, och Warszawapakten då. Och så hade man då sådana här MAD och Mutual Assured Destruction. Det var en sån doktrin om man sa så, att det var ömsesidig garanterad förstörelse då. Hoppar den ena på det där så skulle det smälla. Ja, så skulle alla leva i skräck för det och skulle hållas ordning på den saken. Och ja, som vi sa från början, den här skräckporren, den har funnits hur länge som helst. Det är inte mycket att diskutera. Det var 80 år sedan det här citatet jag läste först stod i Dagens Nyheter. Och inte mycket har förändrats helt enkelt. Lyckas de hålla oss känslostyrda, då blir det som det blir. Det blir inte särskilt rationellt och logiken kommer att halta helt enkelt. Och ja, president Trump, han vet att ekonomin kommer att haverera big time. Han måste hålla igång det här, och för att inte få det på halsen också, för då kommer det vara väldigt lätt att destabilisera alltihopa. Så amerikanerna har nu medborgarlön då. Och som så att säga ekonomisk lösning på situationen, det är ju helt värdelös i det, för det är bara att hålla liv i banksystemet. Men det här är alltså för att det inte ska kunna destabiliseras lika lätt. Och det i sin tur kommer naturligtvis leda till färgrevolutioner och skit, givetvis. Och det försöker man ju med ändå nu, till höger och vänster. Och alla är ju så att säga medvetna om att det är på det viset. Eller väldigt många är medvetna om, så det här kommer ju inte liksom bli så bra. Och man kan väl säga så här, att amerikanska medier, ja, det går dithän att De fåtaliga kanaler, eller ska vi säga Fox då, så, som håller en något mer nyanserad bild av det de förmedlar, de går ifrån stort, och det verkar inte bli så mycket kvar av de andra helt enkelt. Och om 6 år skulle det här vara dött, sa ju en gång de här medierna, sa ju en gång Donald Trump, och det kan vi faktiskt vara helt säkra på att det kommer bli fallet. Och när det nu kommer fram då att det har ju mörkats en del angående här general Flynn, och dessutom är det så att alla uppgifter är inte framme, för de ingår alltså i de undersökningar som justitiedepartementet fortfarande bedriver och håller på med, och därför är de också sekretessbelagda, de här uppgifterna. Och men att den här domaren Sullivan i appellationsdomstolen där håller på att trilskas, det är ju lite, alltså det är lite töntigt fåfängt egentligen, därför att det är så att det finns ingen åklagande part eller åtalande part i det här längre, eftersom justitiedepartementet är den parten och de säger att han ska lägga ner det där. Då kan liksom inte en domare, det är ju, kan ju inte klä på sig åklagarsvinar helt plötsligt. Det var både domare och åklagare, ser lite tokigt ut, och det kanske inte blir riktigt rättssäkert, man vet ju inte. Ja, så det är ju lite halv larvigt då. Och om då Donald Trump hjälper den djupa staten eller inte, kan man väl ta som en indikation i alla fall, är att man minskar nu ännu mer i Afghanistan, och det innebär ju naturligtvis att opiumförsäljningen kommer ju att narkotikahandeln kommer helt enkelt gå ner, och i ljuset av att det går lite dåligt då för HSBC och så vidare och så vidare, och narkotikabeslagen ökar och så vidare. Så ja, det är väl som det är då i så fall. Det var ju tråkigt att ingen annan president tidigare kom på de här grejerna då. Och ja, det kommer man inte tjäna så många hacker på. Man har då hittat extremt avancerade tunnlar under södra gränsen vid Mexiko här, eller ner mot Mexiko, och en del säger till och med att de här är oanvända, och då undrar jag av ordning, men vi vet om det, står det på en lapp då eller? Ja, eller också är det så att det här DEA faktiskt är så korrumperat som många påstår, och det var just syftet med DEA, att de här inte skulle kliva på varandra utan så att säga koordinera korruptionen ordentligt, så att det kunde bli lite hållbart. Givetvis vet inte alla i DEA om det. Såklart inte. Utan det är naturligtvis så. Det här är som celler då i vanlig ordning. Ja, insvurna på ett ställe och de andra på ett annat liksom. Och det är tråkigt och tjafsigt för Hunter Biden, med en pappa som har valt Kamala Harris till
vicepresidentkandidat. Den här vicepresidentkandidaturen är ju naturligtvis, hon har ju gått så att säga torgfört sig själv som en kvinnornas förrättskämpe och ja, ikon för den färgade befolkningen. Till saken hör att Kamala Harris är från Jamaica och ja, kommer från en slavägarfamilj. Det var ju lite tokigt kanske. Det låter väl lite dumt. Och ja, det blir ju vissa trovärdighetsproblem kan jag tänka mig. Ja, helt enkelt. Hon är ju ändå ganska hög åklagare i amerikanska rättsväsendet. Har väl inte överdrivit med skit under naglarna. Så, men hon har ju alltid torgfört att hon är en fattig själ. Så nej, det säger hon. Inte en fattig själ, säger hon. Men så säger en materialistiskt fattig i alla fall. Och ja, det må ju vara som när vi har ju sett några svenska exempel. Vi arbetar och sliter. Ja, lalalala, liksom. Och sen så, ja, Göran Persson, han arbetar liksom. Ja. Jo då. Och det är väl någonstans så här att de här färgglada gubbarna eller revolutionerna som kommer då, det är naturligtvis att den här smällen i Beirut gjorde ju då naturligtvis att det vart man ur huset där på folk och ja, uppmuntrat av krafter då. Och regeringen har avgått och det är väl så att antingen, det vet inte vi så där jättesäkert, vi har inte hittat det på något bra sätt det här med hur ser alltså lagstiftningen ut för presidenten där med så att säga. Ja, under exceptionella omständigheter då eller så, eller extraordinära omständigheter. Det är lite oklart om det är så att hon har mandat att göra både det ena och det andra. Kan vi räkna med att det blir både det ena och det andra, antar jag. Och om man inte har några extraordinära ja, åtgärder att ta till, så har han ju i alla fall Hizbollah. Som i vart fall inte kommer gå med på att man håller på och gör några färgrevolutioner. Det får vi nog utgå ifrån faktiskt. Och det kommer inte att bli någon jävla kalabalik där, sannolikt. Det förefaller helt enkelt osannolikt. Och den ekonomin i Libanon, den är ju som den är. Och det beror naturligtvis på närvaron av internationella valutafonden och systemet med centralbanker och så vidare. Och inte blir det just jävla mycket bättre av att den för detta centralbankschefen tillsammans med en svensk då förstås i vanlig ordning, där dök han upp alltså den här dag detta. Och han är då dessutom en mycket närstående tjänsteman, eller var tidigare en mycket närstående tjänsteman till den fattiga arbetaren Göran Persson. Ja, nu är han mer tjänst som finansman, socialdemokraten detta. Och ja, internationellt då, och han tillsammans med då den här före detta centralbankschefen, så pysslar man med ett projekt som går ut på häpnadsväckande nog att, så att säga, driva de statliga bolagen under privata former, eller förstatliga, ska jag säga, eller privatisera de förstatliga, eller de statliga bolagen ska vi väl egentligen säga rakt om, ska inte bara skriva om det så mycket. Och ja, vad ska man säga? Är det någon som tycker det har blivit bra med förstatligen eller av privatiseringen av något här i landet? Har samhällsekonomin förbättras kanske, eller har det blivit något sämre? Är någon som kan påminna sig något litet exempel? Och att det dyker upp en sån som här är detta där nere då, det ja, ja, det gäller bara att hitta svenskjäveln, som vi brukar säga, så brukar man så att säga kunna se vad det här är för någonting. Och ja, jag vet inte, det är liksom rätt uppenbart och vad ekonomin ska, det vet vi också då naturligtvis. Och man kan säga så här, de redovisar då på Dagens Industri att det är försäljningsrekord på bostadsmarknaden under juli. Och med det sagt så kan man väl säga så här, man glömmer vissa delar, men det är ju så här att det är en, ja, priserna har faktiskt stått stilla. Samtidigt som antalet affärer ökar. Och nu ska inte jag dra slutsatsen på det. Alltså det måste faktiskt människor börja kunna tänka ut. Vad är det här för någonting då? Vad kan det vara på gång för någonting i det här? Och då kan man ju säga så här. Det här med finansiell tillgångsprisinflation spelar en roll i det här, kan man säga. Och den ska nog anpassas till verkligheten också då.
Så, och som sagt, i Vitryssland eller Belarus då, så kom då en sån här hemmamamma och skulle göra karriär som, till president då direkt från hemmamammeriet. Och ja, vad ska man säga? Det blev ju väldigt instabilt på gatorna i alla fall. Vilket då ger en fingervisning om de krafter som finns bakom. Naturligtvis i svenska medier, eller ja, från Hans Wallmarks sida, så är det väl bara att konstatera då att det, löjligare lands får man leta efter helt enkelt. Ja, som jag har sagt många gånger, så det är svårt att tro att han gör det på allvar. Men det ser illa ut nu alltså. Det gör det faktiskt. Det ser riktigt jävla dumt ut. Det där är alltså inte trovärdigt på något sätt. Inte någonstans. Det är riggat skit och det är precis som Lukashenko säger. Det här är huvudsakligen styrt från Tjeckoslovakien, England och Polen. Och de länderna har naturligtvis Ericsson, så det räcker att beröra och säger det. Hur det säger att deras underrättelsetjänster någonstans är beroende av Ericsson. Och då är det väl så här också att underrättelsetjänsterna är ändå utrikesdepartementets ja, ögon och öron. Så. Och då är det vad det är. Helt enkelt, i vanlig ordning. Det är inte konstigare än så. Sveriges roll i det ja, behöver vi kanske inte diskutera. Vi, ja, det här med guld, värdet på guld, vad är det för någonting egentligen? Ja, det är ju det att alla inte har så mycket guld de vill ha. För hade alla haft så mycket guld de ville ha, då hade guld varit värdelöst. Det är guldets hela värde och inget annat i något som helst sammanhang. Och i Israel så är det naturligtvis färgglatt värre också. Och Netanyahu, han spelar mot den djupa staten. Och det innebär att den djupa staten måste försöka spela mot Netanyahu. Och där är det massa olika falanger nu. Och de är, ja, tusentals protesterar då runt hans bostad då till exempel. Och tycker att han är jättedum. Men han vet vad han gör. Och man skulle väl säga så här. Om det så att säga, skulle finnas en teoretisk möjlighet. Det gör det nog inte. Att Israel överhuvudtaget ska bestå. Va? Möjligen kan det ju finnas. Men det blir en helt annan bryl. Det blir inte alls samma grej i botten. Och det är en enstatslösning. Och där är det demokrati för vad man än väljer att kalla sig själv. Det är ju vad som kommer bli. Och det kommer säkert bli under så att säga, internationell översyn också. Av ett reformerat FN då. Så småningom. Samma jävla skit FN som var med och bildade det här jävla spektaklet under Trygve Lie då. Norrmannen. Och som var FNs första generalsekreterare. Och det här är naturligtvis lite skrattretande nästan. Alltså det är alldeles uppenbart vad som händer hela tiden. Och då försöker man då som säger från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna göra gällande att det händer inte alls därför. Utan det händer av en annan anledning. Och den anledningen är, ja, visserligen lite tveksam, men det är ändå den anledningen. Det är bara så alltså. Och ja, vi konstaterar att det var lite humor i... Man redovisade hur man straffade de här som bryter mot coronarestriktionerna i Venezuela. Och som någon så förtjänstfullt skrev som en kommentar i en tråd där att ja, men det är fantastiskt bra i förberedande syfte det här att man får träna och göra knäböjningar då, då. Och dessutom i sol så förstärker de D-vitamin halten i kroppen. Det är ju fantastiskt bra så här. En bra initiativ. Lite skämt åsido. Man får väl ta det lite för vad det är om det verkligen är så att de gör det där. Men absolut, det går ju faktiskt att spela över det här ordentligt så folk förstår att det här är löjligt och det är precis vad som sker. Och i Sverige har vi naturligtvis all anledning till att stanna upp och tänka efter ordentligt nu alltså. För den här skräckpropagandan, om det sen är corona eller om det är islamiseringen eller vad det nu vara månde. Och det kan vi säga först som sist nu. Om det har sekulariserats som det har gjort i Saudiarabien så, som ska vara wahhabismens fäste då. Eller den sunnisektoriska extremismens fäste. Ja, de liksom går åt det öppna hållet där. Och då säger alla att islam ska ta över. Men liksom, vad ska de enas kring?
Inom en snar framtid kommer familjen Wahab befinna sig på den intellektuella historiska soptippen. Punkt slut liksom. Och det är exakt vad Mohammed bin Salman pysslar med. Och den här sopporna med när han låste in Hariri och de här grejerna och plockade av de pengarna. Jo, men det är alltså Hariri som har haft hand om det här laget också. Den familjen har stulit det här på något vis. Hur exakt den här affären har gått till. Det kan väl ta vara osagt än så länge. Men det sägs ju så i alla fall där nere. Och att då Mohammed bin Salman låser in Hariri för att liksom förklara de här grejerna. Och att han dessutom det här historien med Khashoggi. Som de där två har alltså gemensamt att de är vapenhandlare i regionen. Och förser de här sunni-sekteristiska extremisterna med vapen. Det är liksom ingen tillfällighet att han tar dem där. Och, eller liksom närmar sig dem och håller på. Och som sagt, vad det gäller Khashoggi så är det faktiskt så att man har inte hittat kroppen i den saken. Och han kunde valsa runt i Turkiet helt obehindrat hos Erdogan. Och att MBS och Erdogan är koordinerade i de här spelsekvenserna, det är helt otvivelaktigt. Det är bara så. Det finns ingenting att diskutera om. Och varför är det så då? Jo, det kommer vi fram till här snart då. Men hur som helst, för att öka lite grann på skräckporren här då, så är det stor i svenska medier naturligtvis då. Så är det stor oro i Norge och Danmark efter snabb smittökning. Såklart. Ja. Och de kan riktigt känna på redaktionen på Svenska Dagbladet hur det här är riktigt, riktigt illa. Helt enkelt. Och när Carl Bildt blir kallad för omdömeslös och lögnaktig av en israelisk ambassadör och får chansen till motreplik där dessutom i Expressen som bonjeräkt, ja, då kan man väl säga så här att då måste man fundera lite helt enkelt. Var ligger Carl Bildts lojalitet någonstans främst? Och det kan väl mycket väl vara så att den här ambassadören då faktiskt drar en lans för att försöka rädda Israel, det vet man ju inte. Men Carl Bildt, han ger i alla fall ett ganska klart sken av att det finns risk att Israel hamnar under bussen som det verktyg det är. För har man kontrollen på telekominfrastrukturen, då har man det, har man det inte. Ja, då är man tvåa helt enkelt. Och all den här diskussion som gäller Huawei, som egentligen ska peka på Ericsson, den finns där av en anledning. Och det de säger gäller för Huawei, det gäller ju absolut för Ericsson som redan har funnits plats då i ett sekel. Det är ju liksom ingen diskussion om den saken. Och att de har så att säga tillgång till underrättelsetjänsterna och så vidare och att det här, vad det här egentligen har varit historiskt, det är inte heller så mycket att diskutera om. När vi kopplar tillbaka då till de här historierna här hemma och hur det här sett ut och de här färgrevolutionerna, och det är ju som ett stort kluster så här, det är integrerat, och jag sagt, det gäller att få med så många perspektiv som möjligt för att göra en så bra bedömning som möjligt, ja, så att säga, en så bra problemformulering som möjligt då, alltså, och ja, då kan man ju se så här att man, och då kan man, måste man gå ner på detaljnivå och titta så här, men om vi tar så Annika Strandhäll som exempel då, som numera ihop med Morgan Johansson dessutom, så det gör ju ingenting så att säga bättre på det viset att, ja, att det skulle bli mer öppet och transparent och inte vara så korrumperat, om man säger så. Det är väl tveksamt om så att säga ministrar och sådär ska vara sambos eller förhållande, det kan man säga, så det är kanske inte så där jävla lyckat helt enkelt. Men det förstår nästan alla som tänker efter. Hur som helst, Annika Strandhäll får nog ändå gå under benämningen eller under etiketten ha en ganska hyfsad lön. Hon flaggar naturligtvis upp att hon kommer alltid att stödja Expo till, som ganska så att säga känslointensivt uttalat. Och det här fina stödet eller stora stödet hon känner för Expo, det yttrar sig då att hon lämnar ett bidrag då en gång där på 200 kronor. Det är en speciell insats i förhållande till, alltså det beror inte på likviditetsbrist att hon bara lämnar 200 kronor. Det är ett signalvärde som är väldigt märkligt. Så någonting håller på att ske inuti det här. Och ja,
Jag vet inte exakt vad det är tänkt att det ska förmedlas med det där egentligen. Men det ger ju i alla fall många dubbla budskap, det är helt säkert. Och vi kan vara helt säkra på att de här färgrevolutionerna som finns överallt och försöker etablera sig, de kommer inte upphöra, de kommer att fortsätta. Och vi kan vara helt säkra på att den här underjordiska delen av Beirut kommer inte vara den enda underjordiska del man hittar i vad som nu kommer. Det har grävts en del och de som har varit bäst på att gräva är de som har grävt djupast också naturligtvis. Och släppt loss det allra sämsta i mänskligheten. Och utan att för den skull göra några vidare jämförelser med Sagan om ringen. Som sagt, men den intellektuella själsliga dvärgvuxenheten i det här landet, den är som sagt vad den är. Och ja, när försvarsminister Esper börjar gå rakt på mål istället, då har vi kommit en bra bit på väg. När han säger sådana saker som att, att flytta amerikanska trupper närmare den ryska gränsen är nödvändigt för att försäkra sig om den kollektiva säkerheten. Det finns inte en enda amerikan som tycker att det är bra för freden. Det finns inte så många amerikaner som tycker att en stor konflikt med Ryssland är någonting man vill ha. Och så skulle man kunna dra det då till att det här skräckporran håller på med. Men det är det ju inte riktigt, utan det är så att säga, vad han säger egentligen är ju så här att nu ska det amerikanska folket reagera och säga att vi ska inte ha någon alls jävel i Europa överhuvudtaget. Det är inte America first att hålla på så. Det är för att skapa en motopinion helt enkelt. Han gör det. Han vet att det där är en otroligt korkad grej. Att den amerikanska säkerheten skulle öka på grund av det där. Det finns ju inte på en karta. Och konflikten, den hamnar nog rimligtvis någonstans på den europeiska eller eurasiska kontinenten då. Och det vet Esper mycket väl. Det är ingen diskussion om den saken i vart fall. Och ja, det är inget opinionsbildningsmässigt genidrag i alla fall om man ska gynna den djupa staten, helt säkert. Och man kommer komma fram till då i den tekniska utredningen av den här smällen i Libanon, så kommer det komma en massa saker i spåren där. Och det är väl inte osannolikt att det finns en regi, ytterligare regi förutom den regi som så att säga, de som smällde laddningen hade så här skrivit, utan det kommer mer saker och det kommer naturligtvis att vända i den delen just vid den punkten. Det är så att Ryssland och USA har ett förhållande som ska förefalla vara bättre än det med Kina. Och man försöker göra det här handelskriget större av en anledning. Och den har med telefonerna att göra, helt enkelt. Hur man gör för att spela ut det här, det finns ju så, eller är ju så att att verkligen synas eller vara neutral, det är att kunna tjäna på båda sidorna i en konflikt så här, utan att själv behöva vidkännas någon förlust. Det låter man de här parterna ta då. Och sen stödjer man alltid den näst starkaste så mycket att den inte kan vinna. På så vis håller man liv i konflikten så lång tid som möjligt. Det här är då så att säga en svensk paradgren. Vi har varit extremt duktiga på det här under hundratals år, ta med fan. Och när det är då handelskrig på riktigt, så ja, är det väl då lite så här halv töntigt då med det här Ryssland-Kina-grejen och att man så att säga gör saker så sakta man gör. Men det finns en poäng faktiskt bakom det här, och den poängen är en mycket bra spelad teater, det måste man säga, som vi strax kommer till. Här blir det party i Norden nu naturligtvis, och man börjar trigga upp den här
översignaleringen mera då från norsk sida så att säga, och få folk att tänka till lite nu här i munskyddshysterin liksom. Och då sätter man ett alkoholförbud efter midnatt på krogen. Det lär glädja många. Och man säger så här att de som vill gå ut kommer nu börja fundera på hur fan är det här egentligen? Är det verkligen sant allt det här skiten? Ja, så är det. Man kommer väcka den tanken och det måste man göra. Vi har Huawei-frågan med Kina som är grunden till hela handelskriget då naturligtvis, men som egentligen går ut på att exponera Investor och Ericssons roll på världsmarknaden i de sammanhangen. Och det kommer allt närmare och vi har då de här Qualcomm och de söker då tillstånd som, eller så att säga lobbar för i den amerikanska lagstiftande församlingen för att så att säga få agera inom amerikanska gränser. Och ja, det här, kollar man det bakåt så är det väl inte sådär jättemycket att diskutera kanske. Vad är det här för någonting? Det har vi skrivit om på Facebook-sidor och det finns på bloggen karlnorberg.se, och gå gärna in och kolla. Det är bara googla Qualcomm till exempel, så det är långa förklaringar på det här. Men det är väl värt att kunna lite grann om de här sakerna nu, för det kommer att bli en dramatik som är ännu värre än den har varit den förra veckan. Och nu måste ni alla börja förstå liksom att det här har ju varit mer den här veckan än förra veckan. Det kommer mer dramatik längs vägen. Och hur man då så att säga internationellt, ja så att säga, torgför Sverige och den svenska mentaliteten, den är ju som det är naturligtvis. Och vi har ju vårt ansvar att så att säga mot omvärlden agera på ett sätt som verkar ansvarsfullt. Och det är inte ansvarsfullt att ha en skock dårar. Ja, om de nu hyllar, är så illa att de hyllar Axel Oxenstierna och skit, det må ju vara hänt liksom. Men en del hyllar ju till och med Investor då, som resten av världen ägnar sig ganska febrilt åt just nu. Att så att säga spela ut i det här. Och det måste spelas i viss tidsordning och det måste spelas med en viss eftertanke. Och här i Sverige så får man ju nästan undra då som sagt när Expressen gör som de gör. Och det blir ju inte sådär skitmycket bättre när en sån här Hollywood-tanta då uttrycker sig om Donald Trump. Nu snackar vi inte exakt de mest framstående geniernas tankar som ventileras. Det är ju så att säga, alltså man säger, inte kanske någon kvalitetsstämpel för Expressens journalistik i vart fall. Nej, man, alltså det är inte så jättemånga som tycker att en Hollywood-tant är så att säga någonting jättebra intellektuellt eller själsligt. Det är ju nästan lite grann det som gör att det inte är det som är själva dragkraften i den typen av program eller serier då. Så det är någonting som händer där i också då. När det är lite, om man tar de här journalistiska själsliga giganterna då, så är det ju lite halvkul med sån som Moisen Cantwell, för han försöker ju någonstans då ge sken av att vara då en seriös journalist. Och det är ju ganska uppenbart att han springer så att säga enskilda ärenden. Och, men det blir extra konstigt att han lägger sig i det här med nöjesparkerna. För jag menar, nöjesparker måste ändå anses som bröd- och skådespelsbusiness. Big time alltså. Den produktiva nyttan med nöjesparker, den är väl som den är då, om man säger. Ja. Och de här nöjesparkerna är ett antal i Sverige då. Och några av dem har ju liksom en närmast otrolig politisk attraktionskraft alltså. Är det inte då att Kolmården håller på med någon jävla vargprojekt då i skymundan och ställer till det och skapar opinion kring vargfrågan? Och under mest vedervärdiga former dessutom. Så bygger man svartbyggen som måste ändå vara jordens kanske historiskt största då, i form av den här jävla berg- och dalbanan då, då. Ja, som Stjärnqvist och gänget bara glatt godkände i efterhand då. Och i någon jävla viten kommer jag inte ens ihåg om det blev något ens överhuvudtaget av det. Ja. Men hur som helst, det är ju naturligtvis massa sånt. Och det, kring Bert Karlsson är det inte sådär jävla mycket att diskutera heller om
det har varit politisk cirkus i de här sammanhangen. Alltså man ska säga så här, det är som politiska infektionshärdar lite grann de här. Och man får väl nästan, samma sak gäller väl med Furuvik då, Gefle Dagblad har väl i stort sett innehållit en bra andel om Furuvik i varje nummer sedan tidernas begynnelse nästan. Ja, och det här är någonting som är väldigt konstigt. Och så har vi naturligtvis Gröna Lund som är då, ja, någonting som man kan säga så här, att Hjalmar Mehr var en politiker i Stockholm och han avkulturaliserade Stockholm helt enkelt, skulle man kunna säga. Han gjorde marknadsgyckel av Kungsträdgården till exempel, med en massa kiosker och sånt där istället för. Det var ju mer en park innan då det där, eller en trädgård och Kungsträdgården. Men det gick om stöpet då alltså, när Hjalmar Mehr fått fingrarna på det där, och han byggde liksom Pelefanten och P-hus av Klara kvarteren och bla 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 bla. Och han var liksom en politisk broiler för den tiden. Och man kan säga så här, att Gröna Lund hade under inga omständigheter varit vad det blev om inte Hjalmar Mehr hade haft ett finger med i spelet. Och att Oisin Cantwell nu tar och drar en lans för det här, det ser jävligt märkligt ut helt enkelt. Och ja, vi får väl vänta och se helt enkelt vad de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna egentligen håller på med här. För nu är det ju så taffligt så att de måste rimligtvis förstå att stora delar av vad de trycker ut i informationshänseende har en värdeladdning som har i alla fall direkt omvänd effekt emot vad de tidigare hade i förhållande till vad de tryckte ut. Alltså, nu får de allting emot sig. Helt enkelt. Det är inte svårare än så. Det är ingen som tror på det där jävla skiten längre. Det är, ja, några stycken kanske då. Och ja, naturligtvis, det dras ju naturligtvis på vissa fronter eller vissa, eller ur vissa perspektiv, så dras det ju fortfarande så här lansar för dumheter då naturligtvis. Och att Lukashenko är en dum diktator och så vidare, det måste man nog se lite grann för vad det är då. Jag kan säga så här, att den sociala situationen i Vitryssland eller Belarus där, den verkar inte ge några större indikationer på att befolkningen har det så dåligt. Däremot så finns det naturligtvis också då, eftersom de har det ganska bra och det är öppet då, så även om man kallar då Lukashenko för diktator, så diktat är ju också bara regler ändå, det är som vilka jävla lagar som helst, va. Och man kan väl i någon mån tänka sig så här, det är bra mycket bättre med en bra diktator än en dålig demokrati. Helt säkert, och då en falsk demokrati som vår, den är ju absolut sämst, helt jävla värdelös kort sagt. Och det här finns naturligtvis, det här går igen här rakt igenom hela skiten i Sverige då, och den här nomenklaturan då, eller politiska adeln, den har ju så att säga etablerat sig som fan alltså här. Och de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna har ju gått samma väg. Det har varit skräckporr i hur länge som helst. Vi kan se rakt av att det är åtminstone sedan 80 år, och det är naturligtvis längre än så. Och det har hållits på, och det här har växt in i förvaltningarna, och så att säga till slut genomsyrade allting. Det kom uppifrån och fisken ruttnade från huvudet, och nu är den rutten ända bak till stjärten. Och dåligt skötta offentliga egendomar orsakar miljardförluster varje år, säger Dag Dette till exempel om det här. Okej. Men jag vet inte om monetär vinstmaximering är vad som ska främst känneteckna offentlig verksamhet. Alltså, man undrar ju. Är han helt jävla hjärndö eller? Ja, det får han svara på själv vad tiden lider. Och han kommer naturligtvis inte att svara. Och vi kan lätt, så att säga, alltså konstatera med detta i faggorna, när den här Beirut-situationen
uppstår så handlar det naturligtvis om att privatisera egendom i Beirut dessutom. Och då blir det väl fint om det är en jävla röra. Då det bästa är att man inte har någon regering till exempel. Och då kan man sätta fart på den här privatiseringen. Vi kan säga så här, vi missar inte analogin till Sovjetunionens fall, om vi säger som så. Det är ganska lätt så här. När muren föll, det här statsskicket kollapsa och vips så kom det en massa oligarker och skodde sig som fan liksom. Ja, skulle kunna hända i Libanon också. Och som tur är så finns detta där på förhand för att så att säga rigga den här grejen. Men det kan vara en slump naturligtvis. Det behöver inte vara så. Nej, nej. Och i USA då, för det här sitter ju naturligtvis ihop, så visar det sig då att det har försiggått en massa olika oegentligheter helt enkelt. Och det börjar i senaten nu att bli klart att det är riktigt jävla illa. Helt enkelt med Sally Yates och det här gänget. Och det måste helt enkelt bli folk som ska i fängelse, säger Lindsey Graham. Ja, det måste det helt enkelt bli. Och dessutom så kommer det bli allt fler efter hand. De första kommer åka och sen kommer det här rulla vidare under många år. Helt säkert. Det är en jättelång process det här. Och det är jättemycket folk som berörs i den delen. Och vi läser naturligtvis här i svenska medier att Lukashenko och Putin, eller hatar ju Putin och Putin hatar Lukashenko. Och ja, det finns ju bilder på det i andra medier och det ser inte riktigt ut som det vore fallet helt enkelt. Och ja, det finns inte mycket att säga i den delen helt enkelt. Svenska medier är vad de är då. Och det här, och vi har i alla fall en homogen stat på det sättet att det är bara den djupa staten. Det finns ingen falang som är något annat här alltså. Därför är det ju liksom ganska homogent på det sättet. Och därför är det som Nigel Farage säger också så här att Sverige har västvärldens hårdast kontrollerade medier. Han säger inte det utan anledning, såklart inte alltså. Och många har då fortfarande svårt att se det här. De vill se det som att det är länder gentemot varandra, fast den djupa staten finns i alla länder då. Men vi är ju en neutralpart precis som Schweiz då, men Schweiz är ju kontrollerat av Sverige i sin tur naturligtvis, därför de kommer inte undan telekominfrastrukturen på det sättet. Och det är ju liksom ingen slump att ABB och Brown Boveri, där var schweiziskt, alltså det här är grabbarna som har gjort så att säga bulvanverksamhet i en konstform vi snackar om här. Och Schweiz producerar ju inte särskilt mycket som alla vet, det är banker, gökur och Rolex-klockor och Toblerone också. Det är väl de produkterna som finns på världsmarknaden ungefär. Och den här jävla kniven också. Ja. Men i Kina då, så var ju på andra änden då. De var inte särskilt, de var inte ens neutrala. De var inte ens ett land, det var en koloni helt enkelt. Va? Och där har djupa staten etablerat sig ordentligt nu. Och nu när det börjar komma fram då att om man tar till exempel fentanylet då, till uteslutande del är, så att säga, har sin grund i Kina i produktionsledet, så blir det ju inte sådär skitmycket bättre om det visar sig att den kinesiska staten då, eller kommunistpartiet då, en kraftigt så att säga infiltrerad organisation ska man lugnt säga då, producerar då amerikanska ID-handlingar och körkort. Och det får man ju ändå anse vara rätt så komplicerat då. För jag antar att de har väl radio och datorer i USA i alla fall. I någon stor utsträckning. Så innebär att de här jävla ID-handlingarna, för att de ska kunna ha någon giltighet, eller också ska de bara användas till att fuska vid röstningar då. Men hur som helst, om de ska kunna ha någon ett djupare användningsområde, så måste det här vara integrerat i det amerikanska systemet också. Och då kommer vi snart då till det här, vad det här egentligen var för någonting, men inte riktigt ändå, utan det visar sig nu att det definitiva dokumentet då på att allt det här har en så satans rutten grund då i USA och i England då, företrädesvis, och naturligtvis koordinerat från Sverige då. Det är de här senaste dokumenten angående den här Stephen Halper, som har då varit, han har koordinerat någonting som heter Cambridge 4, som har lagt upp det här arbetet bakom den här Steele-dossiern då. Och Steele ingår i de här Cambridge 4 då.
Och har ätit halper och så två till då. Och det här ser vi ingenting om i svenska medier, och det är ju kanske den, eller det är inte alls kanske, det är den absolut största statsförvaltningsmässiga skandalen i modern historia. Men det finns inte en bokstav om det i svenska medier. Det är ju så där helt enkelt. Och den här snubben då som har skrivit det här, så att säga, dokumentet nu som träder ut, det är han som har arrangerat de här konferenserna då, där Papadopoulos träffade Halper då då. Och ja, det är ju som inte så mycket kvar att snacka om längre här, utan han lägger sina papper på bordet helt enkelt. Och men han spar delar naturligtvis också då, för det här måste komma i sådana delar som går att smälja. Jag kan inte ta större tugga, men vi kan bli svälja då, en tugga. Så det går inte. Men nu är det liksom färdig haft med det här skiten och marionetteatern. Och det är bara en tidsfråga för det här ska rulla ut sig nu. Och när då, som sagt, Flynn fortfarande har munkavle idag. Vi trodde väl att den skulle släppa igår då, men då visade det sig att det finns mer saker i det här då naturligtvis. Och de sakerna ingår i de utredningar som Durham håller på med, bland annat. Det finns säkert ett par till, skulle man väl kunna säga. Och därför är de då hemligstämplade. Men jag antar att den här, så att säga, man kan sätta stopp för så här, den här juridiska fördröjningsstriden som djupastaten bedriver. Det kan man göra på en gång. Och att man inte gör det säger ju att det är, så att säga, andra parallella sekvenser som ska spela ut sig för att det här ska kunna interagera ur ett opinionsbildningsmässigt perspektiv framgent då. Och vi kan väl konstatera att om Apple, så att säga, minskar sin verksamhet i Kina, så påverkar ju inte det amerikanska befolkningen och skattebetalare i någon nämnvärd utsträckning. Man kan ju säga så här, man får ju vara rätt trög om man tror att ett globalistiskt vinstmaximeringsintresse främst prioriterar länder. Vad är det för jävla dumheter? Det gör det väl såklart inte. Och om det är två länder som har problem med det här vinstmaximeringsintresset, då är det ju hål i huvudet att, så att säga, inte samfällt agera för att bli av med den där skiten för tid och evighet. Såklart. Och ska man vara riktigt krass kan man väl säga så här. Ja, eftersom affärer i stor enbart, eller så att säga, till största del består av information, att ha informationsfördel då, eller uppleva att man har informationsfördel. Då är det väl så här också då, att det är väl inte någonting som hindrar. Då kan vi ljuga mycket de vill, de här länderna, gentemot de här företagen som är globala. Jag menar, de har ingen, bidrar inte till något. Möjligtvis arbetstillfällen då, men det är ju liksom inga stora delar i det här. Det är som, man skulle kunna säga så här, att ett land måste ju, så att säga, verka för sitt bästa. Och ett företag måste verka för sitt bästa. Men all den stund företagets bästa går ut över landet, då måste ju landet göra någonting för att komma åt det här problemet. Och det kan vi ju säga så här, de politiker under förra århundradet som, så att säga, ja, kritiserade Investor, de var ganska lätträknade kort sagt. Och det är väl någonstans så här att vi kommer få se att det här har mer med Ericsson att göra än vad vi vill kanske önska oss. Och ja, några av oss önskar sig, så att säga, eller i allmänhet ska vi säga, några av oss önskar sig att vi kör upp det här ordentligt, så ska vi inte heller förneka, för det är lika bra, tycker jag i alla fall. Och det här är en mycket speciell grej nu som har skett med Europa till exempel, och det gäller de här jävla Nord Stream-ledningarna. Och vad är det för någonting egentligen? Jo, det är så här att USA utsätter naturligtvis Europa för tryck när det gäller det här Nord Stream. Man säger så här då till exempel att, ja, det är ju konstigt att vi ska betala för Europas försvar. De vill inte ens betala sin egen andel för försvaret liksom.
Utan de maskar på den delen också. Och vi ska hålla med massa extra dessutom. Ja, och sen köper de rysk gas. Det är ju jättekonstigt. Sådär. Och det här Nord Stream-projektet, vad innehåller det för någonting? Många av oss tyckte ju då från början när det här dök upp att om man tittar på så att säga deltagarlistan då, eller finansiärerna på det här, det ser ju inte sådär jättebra ut med ryska oligarker och ja, Royal Dutch Shell alltså. Då, och så vidare och så vidare. Det ser ju rätt värdelöst ut helt enkelt. Ja, och typiska globalistföretag det där alltså. Eller globalistverksamheter. Och men då är det ju så här då att ju mer Donald Trump trycker på de här länderna nu och de här bolagen, desto jobbigare blir det för dem. Och för att ta en analogi på det här så gjorde man så här. Det här är en gammal metod, det har ju funnits länge. Och det var IG Farben gjorde så här då genom en gubbe som heter Termeer. Han åkte till Skodaverk Drexler och 1925 eller sådär. Och sa, när vi i Farben vill köpa det här och de ska åka bara på, nej, vi vill inte sälja det här eller? Ja, vänta han 8 år eller sådär och liksom och så åkte han ner och sa, men nu vill vi köpa det här. Nej, sa de, vi vill inte sälja liksom. Ja, och ja, så gick det fram till 38 där och då började Hitler skramla med vapnen liksom och började lukta ditåt och så vidare så här. Ja, och så börjar han skramla ordentligt här plötsligt. Då ringer de och säger, ja, nu vill vi sälja. Ja, då säger Termeer alltså, nej, men vi vill inte köpa. Så där, och ska vi köpa får det ju bli bra billigt alltså, det är ju så. Ja, och han hade ju inte på intet sätt tvingat till sig det där. Att han finansierade Hitler det där, det var en annan femma, men ja, ni hajar ungefär. Och då blev det ju inte tal om någon återvinning heller naturligtvis i efterhand eftersom det var ju faktiskt en Skoda-verksamhet sålt frivilligt, såklart. Samma sak man gjort nu alltså med det här med Nord Stream. Det går ju ut på för ryskt vidkommande att bli av med de här finansiärerna som är då. Ja, de vill i alla fall inte Rysslands bästa, de vill sina företags bästa i alla fall. Om det är i bästa fall, i sämsta fall så vill de helt enkelt exploatera Ryssland och ja, göra som oligarkerna gjorde i 91 va? Så. Och det fattar man i Kreml helt bombis. Det är så bara, det är säkert. Ja. Och när Donald Trump sätter tryck på dem nu då säger han så här, det blir dåligt med affärerna här i västvärlden helt enkelt. Så det han gör egentligen det är att plocka bort finansieringen i det här. Och då säger ju till och med de här bolagen, ja, vi får väl se att vi får tillbaka våra pengar. Tyvärr så blir det väl så att ryska staten kommer kliva i och köpa, rädda de här stackars företagen som håller på att förlora sina investeringar då. Ja, så blir det väl Gazprom kvar då, den ryska staten då. Och då får vi köpa de andras andel billigt helt enkelt. Det är väl liksom inte så mycket mer än det. Så att, och det här skulle hända, att det bara skulle vara så att de börjar gnälla över att de inte får tillbaka sina investeringar nu. Att det skulle vara en slump som inte var koordinerad av Kreml och Washington och Donald Trump. Alltså. Det kan ni bara glömma. Det här kan de räkna ut precis hur lätt som helst. Det är helt säkert. Och de skulle ju vara hjärndöda om de inte gjorde det. Såklart. Så är det ju. Och Donald Trump, han ska hålla tal i Gettysburg och ja, det var ett legendariskt tal och det handlade om allt det här med så att säga de här bakomliggande krafterna och det här gällde ju inbördeskriget då. 1863 höll han det här talet. Det var ju inte Abraham Lincoln som höll det, så var det Donald Trump alltså, utan det var Abraham Lincoln. Och ja, analogierna är ju helt givna och han har naturligtvis valt det av en anledning. Och det är bara att googla talet eller Gettysburg-talet så ser ni vad det är för någonting. Och när Boris Johnson börjar skjuta bågar, långbågar är ju engelsmännen kända för, men de kom ju från Sverige från början, de här långbågarna då, de äldsta fynden kommer här från Sverige. Och ja, Boris Johnsons farfar var ju turk då och så vidare och så vävs alltihopa ihop och han, som jag sagt många gånger, han vet mycket väl vad han håller på med i de här delarna. Det finns ingenting att diskutera om helt enkelt och vi kan vara helt säkra på att vi kommer få se Recep Tayyip Erdogans fotbollskonster vad det lider. Det gäller ju att ta till de här charmfaktorerna när
det väl behövs. När det börjar bli, de kommer ju när det börjar bli lite slut med det här fingerpekandet. Det här fingerpekandet kommer nu att komma från det juridiska systemet mot den djupa staten. Så långt har vi kommit nu. Då behöver inte de här, så att säga, andra sidan som jobbar mot den djupa staten. De kan, så att säga, ägna sig åt de lite mer billiga poängerna. Och det kommer man att vinna befolkningen på genom att göra då. Och sen var det naturligtvis den här skjutningen då. Och det där var ju ett teaterstycke till stora delar. För de som inte förstod det. Och det kom upp genast en film från 2016 på det här. Och ja, det är en hel rad olika grejer i den här sekvensen som är värda att notera. Och vi kommer få se vad det här är för någonting. Innan det här sa ju Donald Trump att han måste kanske hålla sig undan ett tag, till exempel. Han sa på det här klippet då, där när han blev utledd då, så när han förklarade det här, så var det en Secret Service-man som hade åkt till sjukhus också på den här filmen sedan 2006. Det var naturligtvis ingen sån då. Men det är en hel del politisk teater kring det här. Alldeles säkert och alldeles uppenbart. Och dessutom är det så här att den här ensamme mördaren, han finns inte i sammanhanget av mördade statschefer eller attentat mot statschefer. Det är alltid en konspiration bakom sånt. Det är alltid så, helt enkelt. Och sen försöker man då ge bilden av att det inte är det. Och ja, vi vet det här med Hiroshima och Nagasaki, och möjligen är väl det en sån grej som man kommer välja att gå in på Sverige. Men vi har sagt tidigare att vi tror att Ukraina är den mer troliga vägen in i det här. Men naturligtvis båda sakerna kommer att komma upp. Och vi får väl hoppas någonstans att ja, vi kan väl säga så här, att det beskrivs ganska bra av hur egentligen det här sitter till. När Tommy Körbergs bok på scenen från 65 faktiskt, så då klarar han egentligen ut då att det är underrättelsetjänsten och telekominfrastrukturen som i en passage förbi, bara så liksom. Han har väl ingen aning om vad egentligen, han bara hade varit på någon ställe och träffat folk så där, som ja, och skulle väl underhålla då så där. Och det gäller ju naturligtvis för de här underrättelsetjänstmänniskorna att tro att de är en del av samhället i någon mån i alla fall, att de inte bara ljuger och luras och bedrar liksom och själ, som Pompeo säger. Och den här ja, vitryska eller Belarus tantan då, som hemmamamman där, som skulle bli president, hon flyttade naturligtvis från landet direkt då. Ja, och ja, vad ska man säga, hon tänkte väl att hon, annars kommer Lukashenko och sätta mig i tortyrhålen då. Ja, visst. Och det hade ju så att säga, världsopinionen verkligen uppskattat. Då hade han gjort det, då kan man säga så här, då hade du kunnat komma och säga något liksom. Men om det visar sig att han inte gör det, då ser det ju inte så snyggt ut. Så alltså, hon måste fly efter att ha gjort en sån här grej. För att hon inte ska tappa all trovärdighet själv alltså. Det är också sån här grej, det där fattar inte folk riktigt. Alltså, hon måste ju liksom dra. Men som sagt, man kan ju raljera om det. Vi skriver ju så här då, att hurra, hon är trygg under Investors vida vingar. Ja, telefoner och banker och såna grejer. Och drog ju till Litauen där. Och, ja. Det var det kort sagt med den delen. När drottning Elisabeth frågar om de här kungligheterna då, så är det som sagt, de här kungahusen har fyllt sin roll. Och det är slut med den här teatern nu. Helt enkelt. Och Libanon har ju som sagt, de saknar regering, och det är väl då, vad ska man säga, lyteskomik när, som vi säger, stridshängstens föl befinner sig nu på ledarplats alltså. Ja, det är inte hästsport alltså, men eftersom Reinfeldt då benämnde sig själv som stridshängsten. Det var ju lite sådär kanske, va? Ja, nu skrapar den yngre generationen här med hovarna i krubban för den här penningreligionen, och på ledarplats förklarar då att Lukashenko är fruktansvärd och alla måste hjälpa till nu och avsätta det här och hjälpa till med de här revolutionerna och så vidare. Då kan man väl säga så här, det är väl inte mycket kvar i ladorna då, i alla fall de
ägardirektiv och opinionsbildningsladernas resurser när de tar till något sånt. Det är bara hur jävla töntigt som helst. Vi påminner om det här med Axel Oxenstierna. Det är bedrövligt töntigt naturligtvis. Alltså att det överhuvudtaget finns. Och det är någonstans sådär att over the top-retoriken är snudd på färdig nu. Utan det blir i princip rakt på mål som med Esper och Afghanistan. Det är, ja, det är det sista, alltså sista vändnings, det går inte mer, för sen är det rakt efter. När det är sådär illa dolt, eller vad jag ska kalla det för. Och naturligtvis har ryssarna skaffat ett kronvirusvaccin före alla andra. Ja, och frågan är vad det här vaccinet egentligen är emot för någonting. Vi skulle ju kunna hoppas på att det var svensk dumhet, och möjligen är det väl en del i saken att det är det. Och ja, vi får väl se om det biter på svenskarna då. Och det kommer en historia med Assange naturligtvis, vad det lider, och Seth Rich. Och vi har sagt det tidigare, när det här kommer upp då och själva, så att säga, brottet mot amerikanska staten för, så att säga, Julian Assange kommer kunna belysas som helt obetydligt i förhållande till vad Clapper och Brennan och Comey håller på med. Så, ja. Och dessutom är det då under samma tid då, så att säga. Och ja, de har uppenbarligen begått förbrytelser mot den amerikanska staten. Och dessutom skyller de gärna på Assange. Så ja, det kommer att bli vad det blir i den delen också. Han kommer att vittna inför världspublik om hur det här lägger till, och att han skulle ha glömt vad Sverige är för någonting, det kan vi nog betrakta som uteslutet i den delen. Vi tror väl till exempel inte att den här kritiken som alla riktar mot Ryssland och deras vaccin är slumpartad naturligtvis. Det finns allt ifrån vaccinet innehåller bara politisk prestige till you name it. Och ja, när Bolton går ut och tackar för sig, då tackar han väl för sig då. Det är väl inte så mycket att diskutera. Svenska fastighetspriser kommer rasa, precis som tyska naturligtvis. Och det i sin tur kommer få ekonomiska återverkningar. Vilken del av det ekonomiska systemet som rasar först, det återstår att se. Men någonting kommer att vika när som helst. Det är heller ingen diskussion. Och Nord Stream kommer att färdigställas då. Och ja, det är så att säga, när de här i svenska medier då, de här finansiärerna klagar och undrar om de ska få tillbaka sina pengar, då säger Sergej Lavrov öppet då samma dag att nej, det här kommer att färdigställas. Ja. Och det enda sättet du får dem att egentligen veta eller kunna stå för det han säger, det är så att säga att då får de lösa ut dem. Då. Ja. Och sen prislappen, den beror ju bara på hur hårt Donald Trump kommer pressa för att skruva ner priset åt Ryssland. Och ju lägre pris, desto mindre värt blir bolaget i hans retorik, såklart. Så det är ju ingenting att skämmas för. Det är ju ett värdelöst bolag. Ja, och här i Sverige börjar då krigas om mineralerna och naturresurserna naturligtvis följdriktigt. För det är den enda, så att säga, inkomstkällan som står till buds när tillverkningsindustrin börjar vika ordentligt som den gör nu. Så ja, vi har de här olika, de här rare earth minerals eller elements, de kommer att spela en stor roll framgent, helt säkert. Och ingen jävel är intresserad av att Arsenalsgatan 8 ska styra som de har gjort. Så det kommer inte heller att bli som förr. Och vi kan konstatera att omstartskommissionen, det är alltså ett gäng då av gamla ekonomer som kan det här med Stockholmsskolan, alltså den nationalekonomiska delen. Stockholmsskolan är en nationalekonomisk inriktning. En mycket förnämlig historia. Ja, i Kalanka-sektionen på verkligheten, om man säger så. Och ja,
Man tycker då man ska öka den aggregerade efterfrågan i ekonomin, så har man kommit på följande eminenta. Att man ska skrota satsningen på nya stambanor, elektrifiera tung trafik, höj drivmedelsskatterna nästa år och inför munskydd i kollektivtrafiken. Man tror tamme fan inte att det är sant. Men så jävla illa är det. Det där är ett mycket märkligt uttalande alltså. Det är bara vad det är. Och därmed så är det här onsdagsmyset till sin ända. Och som vanligt så är det väldigt bra om ni fördjupar er i de här ämnena via karlnorberg.se-bloggen. Där används sökrutan. Och vi ser på frekvenserna att det är många som gör det nu. Och det är väldigt bra. Och se till att era vänner prenumererar på YouTube-kanalen och hjälper till att sprida den här typen av information, så vi så att säga får en snabbare utveckling på det medvetandet hos individen i samhället, för det är bara så samhället kan utvecklas. Stöd gärna på Swish och Patreon, och ja, så får vi tillönska er en trevlig onsdag, så hörs vi på fredag om det inte händer något remarkabelt imorgon. Jag kan ju säga så här att jag har trott att det ska göra hela tiden, så det är bara, och det har varit nära, men nej, det blir mellanmys alltså, men någonting så där typ om Salvan kommer imorgon mitt frigörande, då ska jag överväga det faktiskt och köra. Okej, då så, trevlig onsdag.